Välkomna till det här seminariet, ett till seminarium i serien Offentliga samtal, forskare möter praktiker, som alltså arrangeras av Vetenskapsrådet och Institutet för framtidsstudier. Och jag heter Folke Tersman och jag ska vara moderator. Och jag vet inte hur ni känner, men efter den här, men jag känner i alla fall så här, efter den här valrörelsen som varit väldigt intensiv, som vi precis fått genomleva, eller genomlida kanske en del skulle säga, så känns det väldigt roligt att få prata om någonting annat än de frågor som stod i centrum där. Alltså gymnasielagen och så vidare i all ära, men det finns ju också andra viktiga frågor som vi behöver diskutera och som kommit lite i skymundan. Så, och det vi ska prata om idag, det är förstås det här med självkörande bilar. Om möjligheterna och riskerna med den teknologin. Om när de kommer att introduceras på bred front i samhället och vilka konsekvenserna av det kan tänkas bli. Och aktualiteten hos de här frågorna är det ju inget fel på. Bara häromdagen kunde man läsa om att Volvo Cars precis har fått tillstånd att pröva sina bilar i reguljär trafik utanför Göteborg, i trafiklederna kring Göteborg. Men det jag också skulle vilja helst komma in på är faktiskt även andra tillämpningar av de här teknologierna. Och det är lite därför vi har valt den här titeln, det förelösa samhället. Som exempelvis att vissa kommuner har börjat använda robotar för att generera bidragsbeslut. Och när man tar del av planerna på att använda artificiell intelligens inom exempelvis vapenindustrin, då är det ju väldigt lätt att bli mörkrädd. Och jag skulle faktiskt vilja uppmana alla här att sätta sig in lite i de sakerna. Det finns gott om tänkvärt material på internet, på nätet, inte minst på YouTube. Och det är viktigt att medborgare, tycker jag, som oss ändå bildar sig en uppfattning. Ja, vi får se om vi hinner komma in på någonting annat än bilar. Men som vanligt har vi till vår hjälp att få igång de här diskussionerna två forskare och föredragshållare och en panel som utgörs av tre personer. Och forskarna är Carl Albin Engholm, han kallas Albin, föredrar det, som är doktorand och som forskar om systemeffekter av självkörande fordon på Integrated Transport Research Lab på KTH. Efter det har vi den andra forskaren är Karim Jebari som är doktor i filosofi och postdoktor vid Institutet för framtidsstudier. Och sen i panelen sitter Jens Holm, riksdagsledamot i Vänsterpartiet och miljöpolitisk talesperson. Carl Seidlitz som sitter där, som är trafiksäkerhetsansvarig på Motormännens riksförbund. Och Mattias Goldman där bak, ja, som är vd för tankesmedjan Fores och 2030-sekretariatet. Och vi är väldigt glada över att de har ställt upp då för att hjälpa oss förstå de här frågorna bättre. Och var och en av dem har väldigt stora kunskaper och mycket viktigt att säga. Men det är någonting jag ändå måste påpeka om den här uppställningen. Nämligen att den brister lite grann i representativitet. Den består av yngre herrar och lite äldre herrar. Och det beror på ett par avhopp då, på sena avhopp kan vi säga, som har helt fullt legitima personliga skäl. Det är synd naturligtvis, för vi strävar alltid efter en jämn fördelning och det brukar heller inte vara något problem eftersom relevant kompetens på våra områden är så spridd. Men samtidigt vill jag säga ingen skugga över den här uppställningen, för att vi är otroligt glada över att de kommit hit och kommer ha mycket intressant att säga. Så vi ska börja hur som helst med föredragen och det är Albin som är först ut. Efter båda föredragen så kommer det finnas möjlighet att ställa lite publikfrågor till forskarna. Och när det gäller de frågorna så vill jag be er att hålla er till vad de har sagt och pratat om.
snarare än att prata mer om era allmänna saker kring det här. Och jag skulle också vilja att ni försöker vara så koncisa som möjligt, eftersom vi har begränsat med tid och vill att många ska få möjlighet att prata då. Och om ni har en fråga så vill jag att ni ska vinka till vår mikrofonjoggare. Som det är inte, alltså inte jag som bestämmer vem som ska prata, utan det är Gustav som står där längst bak. Ni kan ju titta på honom så ser ni vem det är. Efter den fasen då, den här lilla stunden, så är det dags för paneldiskussionen. Och då skulle jag vilja att även föredragshållarna kommer upp på scen igen, så att ni kan ha ett litet utbyte, lite interaktion med panelen. Och efter det har vi då en frågestund till som tänker jag mig, där det finns möjlighet att ställa lite mer allmänna frågor och så. Hela seminariet filmas av UR Samtiden, och det är bland annat därför som det är viktigt att ni så att säga använder den här mikrofonen när ni ställer frågor, så att allt kommer med ordentligt i inspelningen då. Och därmed är det dags att välkomna Albin Engholm upp på scen, och Albins föredrag har titeln Var kommer de självkörande fordonen att köra oss? Tackar. Välkommen. Superkul att vara här, och kul att så många kom hit. Jag satt också fast i tunnelbanan i morse och tänkte att ja, men gud vad skönt med en självkörande bil som kunde ta mig hit idag. Då hade vi ju absolut inte haft någon som var sen här, men det kanske inte riktigt är så enkelt. Och jag kommer berätta idag lite grann om varför det är så. Mitt mål idag är att prata lite om vad vi idag med forskningen vet om vad som kan komma att hända med självkörande fordon i framtiden. Hur kan de komma att introduceras? Vilka nyttor finns det, men också vilka potentiella problem finns? Och hur hänger det här ihop? Jag kommer hålla mig på en väldigt populärvetenskaplig nivå. Så vill ni prata teori och teknik lite mer på djupet, så får man gärna göra det med mig efteråt idag. Också bara för att förtydliga, så att när jag pratar om självkörande fordon här idag, så menar jag alltså en bil eller buss eller lastbil som kan köra sig själv utan en mänsklig förare på en offentlig väg. Så jag pratar inte om robotar inom industrin eller så, utan här pratar vi om en självkörande bil, en förarlös bil. För det som känner till den här SAE-skalan som man brukar prata om ibland, så är det då nivå 4 och 5 på den. Kommer prata ungefär 20 minuter, och det kommer vara mycket information, så spetsa öronen och så åker vi. Transportsystemet står idag globalt för ungefär 20% av världens växthusgasutsläpp. Transportsektorn ökar också över tid sin utsläpp, en ökande trend globalt där. Vissa klimatprognoser, bland annat IPCC:s prognos från 2014, sa att till 2050 kan det vara så att vi har fördubblat utsläppen från transportsektorn globalt om vi inte vidtar drastiska åtgärder. I Sverige så utgör transportsektorn, eller inrikestransporter, en tredjedel av våra växthusgasutsläpp. Här har vi något vikande trend och har uppnått lite bättre effektivitet, men det är fortfarande så, gäller den enkla ekvationen att ju mer transporter, desto mer utsläpp, partikelutsläpp, olyckor och så vidare. Även om vi kan minska de relativa riskerna. Jag är då som sagt verksam på något som heter Integrated Transport Research Lab, där vi forskar på just hållbarhetsfrågor i transportsystemet ur ett systemperspektiv. Så vi tittar inte bara på teknik, utan vi tittar på hur kan vi med hjälp av nya affärsmodeller, nya mobilitetstjänster och såklart ny teknik som en komponent i detta, röra oss mot ett mer hållbart transportsystem på olika sätt. Och såklart då så är ju självkörande fordon ett jätteviktigt forskningsområde för oss, för det här är en teknik som vi sett utvecklingen verkligen går fort de senaste 5-6 åren, och som jag skulle säga att vi alla måste faktiskt ta ställning till och fundera på vad det här kommer innebära för oss och för samhället i stort. För er som är i transportsektorn eller från transportsektorn här, så kanske ni kommer bli lite trötta av att se den här bilden. Den ser man väldigt ofta när man pratar om transportsystemet. Vi har just nu tre stora megatrender som tillsammans samverkar med varandra, som påverkar transportsektorn i väldigt stor utsträckning. Dels har vi elektrifiering här högst upp, elbilar, även elvägar och en generell elektrifiering. Vi har också en stor trend mot digitalisering och uppkoppling. Vi har uppkopplade fordon, fordon som sänder servicedata till sina tillverkare. Men också fordon som kan prata med infrastrukturen. På sikt kan man tänka sig att vi kanske inte behöver trafikljus, utan att den signalen finns istället helt och hållet digitalt och kommuniceras direkt mellan infrastrukturen och fordonen. Och sist då, automatisering, där ju självkörande fordon såklart är ett väldigt tydligt exempel på. Och jag tror personligen att självkörande fordon har blivit en så pass
det blir en sån hype och såna höga förväntningar kring det ganska mycket, för att det är på något sätt den perfekta kombinationen av de här tre. När vi föreställer oss ett självkörande fordon så ser åtminstone jag, liksom, när jag blundar ögonen, och min första tanke, det är den här eldrivna bilen som samverkar och är uppkopplad och liksom automatiskt sammanflätas med både oss själva genom våra telefoner och smartphones, men också med andra fordon, och såklart då fullt automatiserad. Så det blir på något sätt liksom den perfekta stormen av de här tre trenderna, och där har vi den självkörande bilen lite grann i mitten. Men självklart, en självkörande bil behöver inte, det finns ingen säger att den måste vara elektrifierad. Det finns ingenting i sig som säger att en självkörande bil måste vara uppkopplad och samarbeta med andra. Det kan lika gärna vara ett helt autonomt bensindrivet fordon som åker runt och tar beslut helt på sin egen informationstillgång från sina perceptionssystem. Och det får en väldigt stor skillnad beroende på vad det som gäller då, hur effekterna av de här fordonen på transportsystemet, trafiken och samhället tar sig. Så om vi ska prata effekter av självkörande fordon, så tänkte jag att vi kan utgå från några exempel som man ofta hör både i media men också från oss forskare, sådär, om vad självkörande fordon kan leda till. Det mest uppenbara är såklart att med ett självkörande fordon så är själva körningen automatiserad. Det innebär till exempel att föraren skulle kunna sova eller jobba i bilen. Vi frigör körtid till mer produktiva uppgifter, kan man tänka sig. Vi möjliggör bilresor själva för barn till exempel. De kanske kan använda bilen och skicka iväg den och hämta barnen på fotbollsträningen. Äldre personer som kanske inte ser tillräckligt bra längre för att köra kan helt plötsligt bli bilresenärer, folk utan körkort. Man kan tänka sig att jag skickar iväg min självkörande bil för att hämta paket eller hämta matvaror och så vidare. Det finns många nya liksom användningsområden, och det här har man ofta som en väldigt stor nytta med självkörande fordon. Någonting annat som man ofta pratar om kopplat till självkörande fordon, det är att man skulle dela bil och mobilitetstjänster. Alltså att vi inte längre skulle behöva äga våra egna bilar. Utan med självkörande fordon kan man tänka sig att det blir enklare att istället använda sig av så kallade mobilitetstjänster. Alltså att jag på något sätt prenumererar på mobilitet. Det skulle kunna funka så att jag har ett abonnemang. Och sen när jag behöver åka någonstans, så till exempel med min smartphone, så markerar jag att nu vill jag åka härifrån till jobbet, hemifrån till jobbet. Och det kommer en självkörande bil, hämtar upp mig, lämnar mig vid jobbet och sen åker och kör någon annan. Det här skulle då i så fall innebära att eftersom vi inte behöver äga någon egen bil och vi kan dela på en flotta, en pool av bilar, så skulle den totala fordonsflottan kunna vara betydligt mycket mindre. Parkeringsbehovet minskar, för att när jag har blivit avlämnad så kan ju bilen åka och hämta någon annan och behöver inte parkeras nära mig. En sak som man ofta hör pratas om i stadsbyggnadspolitiken. Och såklart så kan vi få en ökad utnyttjande grad av de här fordonen, vilket gör att det blir betydligt billigare att resa mot att äga sin egen bil. Slutligen då det här med kommunikation mellan fordon och automatiserad körning. Det är också något man ofta tänker på, det här att när vi står vid ett rödlyse och det slår om till grönt, så accelererar första bilen, sen tar det lite tid innan nästa förreagerar och så vidare och så vidare, så vi får en fördröjning här i systemet. Om ett självkörande fordon skulle kunna, eller till och med kanske rödlyset skickar ut en signal och säger nu är jag grön, nu kan du börja köra, och alla börjar röra sig samtidigt, så skulle det såklart kunna öka kapaciteten väldigt, väldigt mycket. Man kan också tänka sig att de här fordonen är bättre på att navigera och hålla den horisontella styrningen, vilket är att skulle kunna packa fler bilar på samma väg. Alltså öka kapaciteten på befintlig infrastruktur. Så det är några av de här nyttorna man ofta hör om. Däremot finns det ju kopplat till det här ett antal, ska vi kalla det för sidoeffekter, problem, frågeställningar som vi måste hantera kring det här. De här röda här. Dels då, om vi gör det mer attraktivt att åka bil, så vet vi historiskt att då tenderar vi att göra fler och längre resor. Vi kommer också eventuellt att öppna upp bilanvändande för en typ av resor som inte tidigare fanns. Så att mängden resor med bil har potential att öka väldigt, väldigt stort. Vi kan också tänka oss nya former av olyckor. I USA så beräknar man att ungefär 94% av bilolyckorna idag sker på grund av mänskligt fel. Och förespråkarna för självkörande bilar säger då såklart att ja, men vad bra, vi får bort 94% av olyckorna. Riktigt så enkelt är det kanske inte, men framförallt kommer vi också att kunna få nya typer av olyckor. Hårdvarufel, sensorfel, men framförallt fel i mjukvaran, och där fordonen inte lyckas uppfatta det som händer i sin omgivning. Och det var precis det vi såg i den här dödsolyckan i USA, i Arizona tidigare i år, som är ganska känt. Att fordonet förstod inte vad den såg och kunde inte ta beslut därefter. Det här med mobilitetstjänster skulle jag framförallt vilja lyfta frågan. Ja, men vad händer om i en tät stad, i en stadskärna där folk ofta tjänar bra och vi har mycket folk på samma plats? Där är det såklart
jättelönsamt troligen att driva en sån här tjänst. Högt res, hög resefterfrågan och folk som har möjlighet att betala för sig. Men på landsbygden eller låginkomstområden, det är inte säkert att säg Uber erbjuder sin självkörande taxitjänst där. Och det här kan också leda till en annan eller en ny form av social exkludering. Olika, för att vi har olika nivåer av tillgänglighet och tillgång på de här tjänsterna. Och slutligen då skulle jag vilja lyfta det här med infrastruktur och standardisering. I forskningen idag vet vi att när vi simulerar trafikflöden med självkörande fordon så kan vi vid höga penetrationsgrader, alltså där nästan alla bilar är självkörande och vi antar att de här kan kommunicera med varandra, då får vi jättefina effekter på transportflödet och trafikflödet. Men i situationer där vi tänker oss att vi har fordon som kanske inte riktigt kommunicerar på samma sätt. Låt säga att vi får en biltillverkare väljer en datastandard och en annan datastandard. Så det är inte alls säkert att det här funkar lika bra. Och också hela frågan att hur kommer trafiken att se ut när vi har en blandning av självkörande fordon och manuellt drivna fordon? Kommer jag som vanlig mänsklig förare kunna lita på att alla självkörande fordon beter sig likadant? Eller kommer olika självkörande fordon svänga olika, göra olika typer av vänstersvängar eller vara olika aggressiva eller ha olika tendenser att köra om och så vidare? Så många frågor kring det här. Inom forskningen idag så har vi två huvudsakliga sätt att ta oss an de här lite större frågorna till självkörande fordon. Dels har vi gjort ett antal scenariestudier där vi lite mer spekulativt tillsammans med experter försöker att måla upp bilderna. Men hur kan framtiden se ut med självkörande fordon? Vad kan bli effekterna? Men lite mer spekulativt så. Och sen på andra sidan har vi simuleringar där vi väldigt detaljerat simulerar trafikflöde eller transporterna i en stad. Så. Men de är betydligt mer avgränsade resultat och vi kan se dem mer som fallstudier. Jag tänkte ta lite exempel från en scenariestudie och en simuleringsstudie bara för att visa lite grann vad det är för något vi ser i dem. Så på ITRL då, där jag jobbar, så gjordes 2017 en stor scenariestudie på hur kan framtiden med självkörande fordon i Sverige se ut 2030. Så där gjorde vi tillsammans då med massa olika aktörer från såväl privat som offentlig sektor. Fordonstillverkare, infrastrukturhållare, Stockholms stad och så vidare. Och här var tanken inte så mycket att titta på vad kommer hända, utan snarare vad kan hända. Och inte vad vill vi ska hända, utan hur skulle det kunna bli i framtiden. Det vi först gjorde då, det var att titta på vilka trender ser vi idag som vi tror kommer fortsätta och som kan påverka självkörande fordon framöver. Så vi tillsammans tog fram en massa trender. Vi kategoriserar dem först här. Hur pass osäkra är de? Är det stor sannolikhet att det här kommer hända eller är vi väldigt osäkra vilken riktning den här trenden tar? Och på den här x-axeln här så har vi hur pass stor påverkan tror jag att de här trenderna har på utvecklingen av självkörande fordon. Så först då så har vi ett antal trender med stor påverkan men med väldigt säker utveckling. Så vi har inte så stor osäkerhet vad som kommer hända där. Och då trodde expertgruppen då att teknikutvecklingen kommer fortsätta vara fortsatt stark och snabb. Tekniken i sig kommer inte vara ett hinder för självkörande fordon. Man trodde att 5G-nätverket, alltså ett nytt mobilnät, effektivt mobilnät, skulle vara utbyggt i stor skala. En fortsatt tilltagande urbanisering, regionförstoring. Och att vi som medborgare och kanske främst konsumenter fortfarande söker efter ett bekymmersfritt liv och använder oss av allsköns nya tjänster och digitala tjänster för att uppnå det. Så allt det här var då sånt som man trodde var säkert, som med stor sannolikhet kommer inträffa i framtiden. Sen har vi också det vi kallar för strategiska osäkerheter. Här identifierar vi två trender som har väl, potentiellt kan ha väldigt stor påverkan på utvecklingen av självkörande fordon. Men där vi råder en stor osäkerhet kring utvecklingen kommer gå. Den första av den var, men vem leder utvecklingen? Och vem kommer ta ansvar för samhällsbygget? På ena änden av skalan har vi ett samhälle där det offentliga tar ett stort ansvar. Man har en sammanhållen transport- och stadsbyggnadspolitik. Och man har en ambitiös och proaktiv agenda för det här. Medan på andra sidan har vi en betydligt mer marknadsdriven utveckling där det statliga tar ett steg bakåt och det offentliga tar ett steg bakåt och låter mer marknadskrafterna forma utvecklingen. Här såg man då en stor osäkerhet på hur det kan gå. Den andra är, slår delningsekonomin igenom? Och med delningsekonomi så menar vi dels inom transportsektorn. Kommer vi fortsätta vilja äga vår egen bil? Eller kommer vi bli villiga att till större grad vara med bilpooler och också dela resor, olika former av taxiresor, samåkningstjänster och så vidare? Men vi pratar också om delningsekonomi här i en bredare bemärkelse. Kommer vi vara villiga att gå med i pooler för till exempel att dela hushållsmaskiner? Man kanske ska tänka sig att man är med där man, i grannskapet, att man delar på
på ett par robotgräsklippare. Så det, och för att göra allt det här så tänker vi oss också att det kommer kräva att vi delar med oss av data, och det är data vi genererar, så att man måste vara villig att också lita på att man kan dela med sig av data för att möjliggöra de här tjänsterna. Så då tog vi de här två osäkra dimensionerna, gjorde ett kors av dem så, och då får vi här fyra scenarier, ett i varje hörn. Så dels står det här med delningsekonomin på det horisontella, och vertikalt har vi det här då med hur pass proaktiv och ambitiös samhällsbyggnadspolitiken är. Så först då har vi ett scenario nere till vänster. Ingen delningsekonomi och en väldigt marknadsdriven utveckling. Det här kallar vi för follow the path. Här är framtiden ungefär som idag. Vi är alltså 2030 här nu. Vi har lite mer hybridbilar. Vi hade väldigt starka hållbarhetsmål och satte upp det och jobbade mot det, men vi nådde inte riktigt dit. Det stannade någonstans på vägen. Världen var en orolig plats och vi landade någonstans som en liksom moderat fortsättning på hur det ser ut idag, vart vi är på väg idag. Vi har jätteproblem med trängsel på vägarna. Vi åker fortfarande ut till de stora köpcentren utanför stan för att shoppa. Vi tar vår egen bil dit. Kollektivtrafiken fungerar ungefär samma sätt som idag. Men vi har fortfarande haft den här starka teknikutvecklingen. Den ligger fortfarande i grunden. Så världen är lite bättre. Vi har lite mer teknikstöd. Men det har inte ändrat sig jättemycket. Om vi sen hoppar rakt upp då. Så nu befinner vi oss uppe till vänster i de här scenarierna. Där vi inte har någon delningsekonomi. Men vi har haft en väldigt proaktiv samhällsbyggnadspolitik och transportpolitik. Då har vi ett scenario som vi kallar same same but all the differences. På ett sätt också ganska likt idag. Men här har det ändå hänt ganska mycket. Som man kanske inte tänker på vid en första anblick. Till exempel finns det en väldigt väl utbyggd elladdningsinfrastruktur. Över hela landet. Vi har haft otroligt ambitiösa klimatmål och hållbarhetsmål som vi jobbat mot. Vi ser allsköns olika varianter av autonoma eldrivna fordon. Som ni ser här. Både små såna här enmanspoddar, lite större fordon. Och som man också då anpassar väldigt mycket efter sina behov. Och varje familj har kanske en två, tre olika fordon. En liten podd när man ska ut och handla. Och en lite större familjebil när man ska ut på semestern. Så ser ni också de här cirklarna här. Med ettor och nollor. Vi genererar otroliga mängder data med all den här digitala tekniken vi använder. Men vi är inte helt villiga att dela med oss av den till andra tjänsteleverantörer. Utan den håller vi oss för oss själva och i våra egna system för att förbättra dem. Vi hoppar vidare upp till höger här. Så här har vi Shared is the new black. Hög nivå av delningsekonomi och vi har haft en väldigt proaktiv offentlig sektor. Här delar vi allt. Vi har ett kollektivtrafiksystem som är ihopkopplat med självkörande fordon. Vi delar med oss av allt data. Vi har en offentlig plattform i Sverige för att samla in data från både transportsystemet men också andra former av konsument- och medborgardata. Vi anordnar såna här sociala middagar med större grupper och öppnar upp för det. Vi har ett system som är väldigt inkluderande. Alla ska med lite grann så här. Och verkligen byggt transportsystemet på det gemensamma grund. Och på många sätt ganska bra. När jag presenterar här brukar folk säga att det här är det roliga scenariet. Just det, vad kul. Det här var ju roligt. Men vi har ju också det här lite grann att här är vi en aktör som ska ta hand om allt data. För att det här ska funka så måste vi alla dela med oss av datat upp till det offentliga. Och de som inte gillar det här de säger Nordkorea. Jag skulle kanske säga lite mer Singapore. Men vi har i alla fall ett samhälle som det var en centraliserad aktör som syr ihop allt det här. Sist då, nere till höger, då har vi what you need is what you get. Fortfarande en jättestor trend mot delningsekonomi. Men här är det de kommersiella aktörerna som har drivit utvecklingen. Och de är så duktiga på det. Här får du erbjudanden om vilka kläder du ska ha, vilka resor du ska göra, vilken mat du ska äta innan du ens visste att du behövde det. Företagen samlar in massor av data om dig, analyserar det och skräddarsyr tjänster utifrån dina egna behov. Så det är databaserade kundinsikter som är de stora vinnarna på marknaden. Och det är också ett antal stora globala teknikbolag. Ni kan ju tänka er själva vilka exempel på vad det skulle kunna vara. Som har också liksom konsoliderat marknaden. Så det är ett par stora aktörer som tillsammans erbjuder det här. Så det här är lite grann vad experterna trodde att det kunde se ut i Sverige i framtiden.
Då kan man fundera på vad är liksom experterna i transport, eller vad är effekterna i transportsystemet av det här? Så tog vi dels de här fyra svenska scenarierna och så tittade vi också på lite internationella studier och tittade på hur ser fordonsflottan ut, hur stor är den? Hur många körda fordonskilometer har vi här? Hur mycket trafik har vi? Och hur ser kollektivtrafikens utbud och kvalitet ut? Så i 16 scenarier såg jag att fordonsflottan, den framtida fordonsflottan runt 2030 kan antingen vara betydligt större än idag eller betydligt mindre. Och det har framförallt att göra med hur pass villiga vi är att dela såna delningsekonomilösningar. Och det är inte bara en svensk studie, utan det här såg vi också i internationella studier från USA och Holland, att man pratar om det på precis samma sätt där. Det är intressant. Antal körda fordonskilometer. I 13 av 16 scenarier så ökar det kraftigt. Så att det är väldigt troligt att självkörande fordon på ett eller annat sätt kommer leda till att vi ser mer trafik på vägarna. Kanske färre fordon, färre parkerade bilar, men betydligt mer trafik på vägen. Och kollektivtrafiken, den traditionella kollektivtrafiken ersätts i många av de här scenarierna av självkörande bilar. Antingen av privatägda självkörda bilar som gör att vi inte behöver använda kollektivtrafiken, eller att den ersätts av sådana här mobilitetstjänster. Okej, så det var sådana här scenarier, spekulativa. Om vi då simulerar istället och gör konkreta simuleringar, så gjorde några kollegor till mig på KTH en studie där vi tänker oss alla pendlingsresor med bil som görs i Stockholm idag. Så byter vi ut dem mot en sån här bilpool med självkörande fordon. Och vad händer då? Jo, vi behövde 8% av bilarna av fordonsflottan som vi har idag. Så 92% av bilarna blev helt överflödiga för att göra de här resorna. Och det här täcker då alltså peakbehovet. Människor, man reser fortfarande på samma tid som det gör idag. Och då räcker det med 8% av fordonsflottan för att täcka det behovet. Däremot, så de bilarna som väl kör, totalt sett så blir resandet 124% av dagens, alltså en 24% ökning. Just för att de här bilarna behöver köra tomma ganska långa sträckor. För när de har lämnat av mig ska de åka vidare tomt och hämta upp någon annan. Så det här blir en betydande effekt. Så vi får färre bilar parkerade, mer trafik, mer utsläpp och mer trängsel på gatan i ett sånt här scenario. Okej, inte jättebra. Vad händer om vi istället då, istället för att man åker själv i bilen, istället delar fordon och samåker? Och så tänker vi att man kanske får vänta ungefär så mycket som man får vänta på kollektivtrafiken. Så man accepterar en väntetid på ungefär 5 minuter. Fordonsflottan sjönk ännu mer. Men framförallt, här fick vi en effekt på fordonskilometerna. Så här kan vi börja sänka det totala transportarbetet. Men för att göra det krävdes det alltså att vi gick från en person i bilen till att vi började dela och samåka. Men det här är ju en studie. En simulering, väldigt avgränsad, så vi sa okej, men vi tittar på alla liknande sådana här scenarier som finns publicerade. Och då såg vi det här att om vi har vanlig bil som referens och liksom bilåkandet med den som referens på 100%, såg vi att när det var självkörande privatägda bilar, då ökade transportarbetet jättestort. Du ser antal körda fordonskilometer totalt transportsystemet. Självkörande taxi, alltså att jag åker själv, men det är en självkörande bilpool så jag äger inte min egen bil. Fortfarande ett ökat transportarbete. Men i de scenarier där man har delat resa. Så där finns det en potential att börja minska transportarbetet. Men det verkar alltså som att självkörande fordon, för att vi inte ska generera mer trafik, mer trängsel och mer utsläpp, så krävs det att vi hittar nya sätt att resa på och använda dem på mot vad vi har idag, eller mot en privatägd bil. Så sammanfattningsvis, det är en väldigt stor forskningsutmaning att bedöma de här nettoeffekterna. När vi tittar på ett självkörande fordon, en resa med självkörande fordon, så kan vi oftast effektivisera den resan ganska mycket tack vare digitaliseringen. Men de absoluta effekterna på systemnivå är betydligt svåra att bedöma. Ofta så blir de lite, vad säger man, icke-intuitiva. Lite motsatt vad man kanske först hade tänkt. Lite grann också skulle jag vilja flagga för att det här med självkörande bilar, lite grann tror jag att vi håller på att gå in i den här visionen och myten som vi hade om bilismen på 50-60-talet när vi byggde våra städer för att facilitera bilens behov. Och vi tänkte lite grann att ja, men om vi ska få nytta av den här nya tekniken bilen, då måste vi också anpassa oss. Vi måste anpassa vårt samhälle, vi måste anpassa städerna efter bilen. Och jag tycker vi ska fundera på hur vi gör nu med självkörande fordon och ha en väldigt tydlig debatt om det. Hur vill vi egentligen använda den här tekniken? Hur skapar vi nytta med den? Hur skapar vi nytta för alla? Och slutligen då, självkörande fordon och hållbarhet. Det verkar enligt klimatforskningen som att
mer mobilitet är en återvändsgränd för hållbarhet, för att det genererar mer utsläpp. Och frågan är då om självkörande fordon kanske bara kör oss snabbare in i den återvändsgränden, om vi på samma sätt där inte tänker efter hur vi använder dem. Så det var det jag ville säga nu. Tack för mig. Jag tänkte vi skulle ha tid för en fråga i alla fall. Alltså, så det här är sådana simuleringar och sånt som ni håller på med. Men det man vill veta är ju hur sannolikt är det att det här... Ja, hur ser en sannolik, så att säga, tidslinje ut här? Och jag läste lite om den här studien i Volvo, som Volvo Car ska göra. Och den ligger ju ganska långt ifrån ändå vad du beskriver. Jag menar, bilarna får inte köra fortare än 60 km i timmen. Man måste fortfarande ha en hand, tror jag, på ratten och sådana saker. Finns det, har det gjorts storskaliga försök som är mer, liksom, mer moderna, om man säger så? Då? Mm. Nej, men de stora försök som har gjorts, de görs i USA. Där har man ju storskaliga tester, men där man i nästan alla fall alltid har en säkerhetsförare i bilen. Så att vi är långt ifrån de här framtiderna. Här i studien så har vi 2030, men jag tror vi ska inte tänka att det här kommer ske 2030. Det här är mer en framtidsbild när det här väl har kunnat ske. Samtidigt ska man heller inte underskatta den takt som faktiskt sker i teknikutvecklingen och de enorma mängder resurser som fordonstillverkare lägger på det här. Men jag tror att inom kollektivtrafiken och inom godstransporter så kommer vi nog se det här komma betydligt snabbare än vad vi kommer göra för mer vanliga persontransporter och personbilar. Det är i alla fall min högst personliga bedömning. Tack så mycket. Tack. Ja, Albin ska komma tillbaks senare och svara på mer frågor. Men nu vill jag hälsa Karim Jebari välkommen upp på scen. Han lyckades ta sig hit trots att tunnelbanan och världens makter var emot honom. Så det var väldigt tappert. Låt oss ge även honom en applåd. Nu då? Ja, okej. Okay. Jag är forskare och filosof på Institutet för framtidsstudier. Och jag är liksom inte expert på självkörande bilar som system. Däremot så har jag hållit på en hel del nu med artificiell intelligens på sistone. Jag tror att vad mitt perspektiv, eller där jag upplever att jag kan bidra med någonting meningsfullt i de här diskussionerna som handlar om ny teknik, är att liksom bidra med det jag upplever att filosofer generellt sett liksom gör, eller åtminstone borde göra. Och det är liksom att avmystifiera begrepp som vi använder oss av. Och att så här, försöka sätta saker i en kontext och liksom tillämpa någon form av... Liksom, tvärvetenskaplig analys och lite sunt förnuft och lite argumentationsanalys på de här grejerna. Och det finns viss, just när vissa tekniker hamnar i den här piken på hype-cykeln, det är just då vi tenderar att få väldigt mycket mystifikation kring de här sakerna. Och det gäller framförallt artificiell intelligens, men det gäller också i någon mån självkörande bilar. Och jag är väldigt ledsen att jag missade huvuddelen av ditt föredrag, men det verkar som att vi är väldigt ense om några saker som jag tänkte säga. Så jag kommer säga dem lite kortare än vad jag annars hade gjort. Men jag tänkte först gå in och fundera på det här påståendet som görs om självkörande bilar, att de skulle vara mycket säkrare än vanliga bilar. Jag vet inte om du pratade om det. Så det här brukar vara liksom the main selling point, och liksom om man bara kollar på siffrorna så verkar det här vara, alltså om det verkligen är sant, så är det här jättebra, därför att det dör väldigt mycket folk i trafiken. I Sverige så handlar det om mer än 200, i andra länder så dör väldigt mycket folk, och i Sverige har vi ändå liksom väldigt god trafiksäkerhet med massa bra säkra vägar och bilar och så vidare. Och om man kollar på varför folk dör i trafiken, så är det nästan alltid the human factor, så att säga. Människor gör misstag. Antingen för att de är trötta, för att de är fulla, eller både och, eller för att de på andra sätt kör dåligt. Och om man bara konstaterar de här två sakerna, då kan man liksom dra slutsatsen att en självkörande bil måste i så fall vara mycket säkrare.
Men då kommer frågan, vad jag har säkrare jämförelse med vad? Jämför vi nu självkörande bilar med bilar som byggdes på 90-talet? Eller jämför vi med bilar som byggs idag eller som kommer byggas inom 5 år? Och det spelar ganska stor roll vilka vi jämför med, så att säga. Därför att många av de här framstegen inom AI har inte bara lett till att Uber och Google experimenterar med självkörande bilar, utan framförallt att olika typer av smala AI-applikationer nu redan har byggts in i de nyaste bilarna från till exempel Volvo och från andra stora bilmärken. Funktioner som automatiska bromsar, som bromsar då mycket snabbare, mycket snabbare reaktionstid. Du har funktioner som kan hålla koll på filerna i en motorväg så att bilen inte hamnar ur filen. Till exempel om man somnar. En väldigt vanlig olycka är att folk somnar bakom ratten eller blir lite trötta och då hamnar bilen i vägrenen. Med den här typen av automatisk filhållare så skulle inte det ske. Det finns också numera system som kan övervaka just trötthetsnivåer genom att filma föraren och se på ögon och huvudrörelser om föraren anses vara för trött. Det finns också det som kallas för adaptive headlight control, som helt enkelt att bilens ljus riktas åt det hållet som föraren kör. Och det här visar sig vara bara väldigt enkla knepet, visar sig vara väldigt effektivt i att rikta förarens uppmärksamhet mot det hållet som föraren kör. Och det här är också en av de vanligaste orsakerna till att folk dödar folk, alltså att folk dör i trafiken, är just att man kör åt ett håll och tittar åt ett annat. Så med tanke på att väldigt många av de mänskliga misstagen orsakas av en relativt begränsad lista problem. Det handlar om uppmärksamhet åt fel håll, det handlar om att man är trött, det handlar om att människor har mycket långsam reaktionsförmåga jämfört med maskiner. Och att många av de här grejerna adresseras nu i de senaste bilmodellerna. Och några av de här grejerna kommer dessutom bli obligatoriska in i EU vid 2022. Jag tror att det var automatiska bromsar. Så blir liksom, det blir mycket tuffare jämförelse för självkörande bilar. För att en självkörande bil ska vara bättre än en mänsklig förare med den senaste typen av bil, och så måste den vara liksom lika bra eller bättre på saker och ting som människor redan är bättre på. Och bättre på de sakerna som dess, så att säga, AI-kompisar är väldigt bra på. Och vad är det för saker som människor är bra på? Ja, människor är väldigt bra på flera saker som är relevanta för säkerheten i bil, eller för komforten i alla fall. Till exempel, vi är mycket bättre på att veta hur stor kissblåsa vi har. Så jag är väldigt bra på att veta liksom om jag är hungrig eller om jag behöver gå på toa. Så på det sättet så är jag bättre på att planera en resa. Människor är också mycket bättre hittills i alla fall, och jag tror ett bra tag framöver, på att läsa andra människor. Så jag kan se om en person står där vid trottoaren, så kan jag se om den personen kommer vilja gå över gatan eller inte. Och det har att göra med att hur jag läser av den personens blick, dess kroppsspråk och så vidare. Och många av de här signalerna är oerhört subtila, oerhört svåra för en maskin att kunna på ett liksom adekvat sätt läsa av. Och det är också så här, för att den typen av avläsning som jag gör handlar inte bara om individen i sig, utan det handlar också, jag gör en slags kontextuell analys. Till exempel, om jag vet att det är derby i stan och att det är skitmycket folk med liksom, gröna och vita tröjor, så vet jag också att människor tenderar att ha en mer avslappnad attityd till trafikregler. Och då liksom lägger jag in det antagandet i min analys om huruvida den individen tänker gå över på ett ställe där det inte finns ett övergångsställe. Bilar har liksom, man kanske kan programmera dem just den exakta regeln. Så här, derby nu, okej, då typ folk kommer att gå över vägarna som knäppskallar. Men det här är bara ett exempel. Den här typen av liksom kontextuella faktorer finns det väldigt många av. Och hittills så är det här liksom ett problem som jag tror kommer att vara väldigt svårt för AI att lösa ett bra tag framöver.
Och då kan man fråga, ja, men är den jämförelsen den korrekta? Varför ska vi jämföra mot de dyraste bilarna? Jo, förmodligen därför att självkörande bilar kommer vara minst lika dyra som de dyraste bilarna när de här självkörande bilarna väl kommer in på marknaden. Självkörande bilar kräver inte bara radar utan också LiDAR. Alltså, det är en slags radar fast med optiskt ljus. Och LiDAR är väldigt, väldigt dyrt. Så att den liksom intressanta jämförelsen är just med de bilarna som ligger i samma klass rent prismässigt. Jag tror att självkörande bilar kommer, alltså de kommer att jämföras mot ett rörligt mål så att säga. För de icke självkörande bilarna kommer att, jag tror inom en snar framtid bli, alltså de dyraste i alla fall, kommer att bli betydligt säkrare. Hur mycket tid har jag? Ja, okej, perfekt. Så jag tänkte bara säga ett par saker om trängsel. Det är en sån annan sak som hypat super mycket. Ja, självkörande bilar, transport as a service och så vidare. Och där håller jag med dig. Du visar resultat från simuleringar. Men man kan också, och du kanske tog upp det här också, men någonting som inte är en simulering utan man kan säga att det här är ett naturligt experiment är att se hur såg utfallet ut när Uber och Lyft hade ett priskrig i städer. Som till exempel San Francisco hade du ett priskrig med de här två taxifirmorna vilket ledde till att priset på taxi föll väldigt mycket. Så vad vi har i den här situationen är någonting som kan liknas vid ett naturligt experiment. Du har transport as a service tjänster som ligger nära i pris mot vad många argumenterar att de här självkörande taxibilarna kommer att kunna erbjuda. Så vad händer där? Och precis som du visade i dina simulationer så visade det sig att det är för de mesta människor som annars skulle åkt kollektivtrafik eller promenerat eller cyklat som byter till de här taxibilarna. Personer som redan har bil, ja, det finns en liten sån övergång men inte alls tillräckligt för att balansera den ökningen i trafik som kommer från människor som annars hade åkt kollektivtrafik. Det här är inte bara i San Francisco utan vi kan se det här i en rad olika amerikanska städer. Det är en ganska uniform trend som ju förvisso varierar lite grann på den lokala kvaliteten hos kollektivtrafiken och så vidare. Det är en ganska robust trend. Så bedömningen att det här kommer att minska trängseln tenderar att ha väldigt mycket evidens mot sig. Det är klart att man kan aldrig vara helt säker. I frånvaron av andra styrmedel. Så att det är det man i så fall får tänka på att man introducerar. Och den här idén också om att det skulle vara så mycket billigare än Uber är också, tror jag, värt att ifrågasätta. Det var en dokumentär som en transportforskare gjorde nyligen som skrevs om i populärpressen som visade att snittpriset eller snittlönen som Uber-förare tar ut i till exempel San Francisco är negativ. När man tar hänsyn till sådana faktorer som bilens nedsättning i värde per mil. Så det visar sig att för många Uber-förare så är Uber en scam kan man säga. De subventionerar Uber med sin arbetskraft. Det är ett sätt för folk att ta ut bilens värde i kontanter här och nu. Och det är ofta människor som behöver kontanter här och nu. Men så att säga, de går i förlust på det här därför att bilen minskar i värde. Och sen finns det andra liksom, reparationskostnader och så vidare. Så om det här stämmer, och jag skulle gärna vilja se fler studier på det här i fler städer och så vidare. Om det här stämmer så kan man säga att de här företagen kanske borde regleras hårdare. Men framförallt så visar det att det kommer bli väldigt svårt för en transport as a service flotta att konkurrera med de här och ha liksom motsvarande priser när så att säga människor jobbar åt liksom mindre än en gratislön i snitt. Så att jag tror att det är också en grej som man bör överväga. Kommer det här verkligen vara så himla billigt jämfört med det vi redan har? Sen kan man ju förstås tillägga att de här bilarna som då föreslås kommer vara mycket dyrare förmodligen än en genomsnittlig Uber-bil.
eller en genomsnittlig bil. Så det här är liksom två överväganden. Vad kan man säga då om teknologisk arbetslöshet? Det här är också en fråga som har diskuterats. Ni kanske säkert har sett en sån här karta över vanligaste yrken i USA. Och i, ja, jag vet inte om det var en tredjedel eller kanske till och med hälften av delstaterna, så är det någon form av transportarbetare, att man jobbar med som lastbilschaufför eller andra typer av transporttjänster. Kommer de här bli arbetslösa? Kommer de här slås ut? Ja, alltså, jag tror att det här handlar också om, alltså, dels att det här är en del av hypecykeln, men det handlar också om någon slags akademisk bristande förståelse för hur komplexa många yrken är. jag drabbas av det ofta själv, att jag tänker, vadå, lastbilschaufförer, de kör väl bara lastbil. Om vi automatiserar lastbilen, så ja, vad ska de göra? Ja, det visar sig att de gör ganska mycket andra saker utöver det här. Till exempel så säkrar de lasten. Och för att säkra lasten så måste man veta vilka last man kommer få under rutten. Men också och vilken last man har nu, och man måste veta hur man ska staplar den. Transportarbetare bevakar lasten också ofta och vet liksom optimala transportrutter, förhandlar med hamnautoriteter och i vissa fall lagar sina lastbilar, eller åtminstone håller koll på system så att de inte går sönder. Så det verkar som att många av de här yrkena omfattar betydligt mer grejer än bara att köra en lastbil. Och samma sak kan man väl säga om taxibilar också. Att det finns mycket mer saker där än bara att köra från punkt A till punkt B. Okej, men bara för att avsluta då. Vad kan man då säga om tidslinjen, din fråga här? Det här är förstås svårt att säga någonting om. Jag tror däremot ett par liksom verktyg att tänka på den här frågan som jag föreslår. Det är att man bör akta sig för att extrapolera från historiska trender in i framtiden. Vad vi vet från teknikhistoria, det är att det är relativt lätt, eller inte lätt, men det går väldigt snabbt att förbättra system från urusla till typ ganska bra, kanske okej. Så ett exempel på det här är Google Translate. Ni kanske kommer ihåg att någon gång där vid 2005 som jag använde Google Translate första gången, så var det katastrof. Det var fruktansvärt dåligt. Eller kanske var 2004. Sen hände någonting. Google fick liksom tillgång till mycket större korpus. Man förbättrade Google Translate väldigt, väldigt snabbt. Vilket ledde till att man fick en väldigt snabb förbättring av prestandan. Så runt 2008 så var det ganska bra. Det var inte så att man kunde översätta sina uppsatser eller arbeten med Google Translate. Men man kunde, om man såg någon nyhet på spanska eller någonting sånt, så kunde man översätta och få en känsla av vad folk pratade om. Sedan dess har det fortsatt förbättras förstås. Men förbättringstakten har inte alls varit i samma, så att säga, enligt samma linje, så att säga. De här, och det gäller inte bara, det gäller nästan alla översättningstjänster på marknaden. Ingen av dem är tillräckligt bra för att kunna, så att säga, ersätta mänskliga översättare. Och det är nästan ingen som tror att det här kommer att ske under överskådlig tid. Men om man kollade på utvecklingskurvan liksom sent 00-tal, då kunde man lätt få intrycket av att det här skulle ersätta mänskliga översättare på nolltid. Och jag tror att man kan liksom luras på samma sätt av att utvecklingskurvan för bilar, där självkörande bilar har gått från att liksom knappt kunna köra 100 meter på öppen terräng till att nu kunna köra skapligt på motorvägar. Och då tänker man att om vi extrapolerar det här, ja, då har vi redan perfekta självkörande bilar 2025 eller 2030. Jag tror att vad vi ser nu är en avmattning av den här förbättringstakten. Tack. Och du har pratat om säkerhet och trängsel, men jag ska ge dig chansen att dissa en annan aspekt av det här, och det är det här hållbarhetsfrågan. Och då hörde vi ju att vi kan tänka oss att
det blir folk kommer transporteras kanske mer än tidigare, men antalet fordon kommer att minska genom delning, eventuellt då, genom i ett scenario, genom delningsekonomi, att folk delar på fordon. Och vad har du att säga om det? Ja, alltså som du var inne på, så det här scenariot kräver, som du sa, dels att bilarna är fulla, så att säga, att folk samkör, och dels att folk är benägna att vänta ungefär lika lång tid som vid kollektivtrafik. Och då har jag en bättre idé. Vad säger som att ha kollektivtrafik istället? Mm. för jag menar, även om en sån här bil, jag tycker det är alltid viktigare att säga, vad jämför vi med? Så det här är ju bättre än det vi har idag. Men tänk om vi hade så här, en buss som är självkörande, som är helt full och där folk är villiga att acceptera lika lång tid som nu. Att det är liksom, skillnaden mot idag skulle vara mycket, mycket större, förmodligen en storleksordning bättre än vad vi ser här nu. För att inte tala om liksom kapaciteten i tunnelbana. Det kan man ju verkligen, det såg jag, ser man idag här när det är fullsatt, och man ser att det här är väldigt effektivt transportmedel när det går i tid. Okay. Nu har panelen kommit upp här, alltså Jens Holm från Vänsterpartiet, Mattias Goldman från Fores och Carl Seidlitz från Motormännen. Och jag tycker de också ska få en applåd när de kommer upp här på scen. Och jag tänkte börja med alltså att ge er chansen att kommentera lite det ni hört. Finns det något som saknas i de här bilderna som kommit fram? Är något ni vill problematisera? Så vi kanske kan börja med Carl. Tack. Jag tycker inledningsvis att det är en ganska bra bild av framtiden som ges här, och man får egentligen ta och blanda lite grann av det. Jag håller med Albin om att det här är inte ett 2030-scenario man ser, utan på väg mot 2050 någonstans kan man kanske skönja någonting av det här, lite beroende på hur framförallt marknaden, tillverkarna och tillverkarna av mjukvara och sådär också naturligtvis säljer sina produkter framöver här, och också hur politiken väljer att försöka styra det här åt ena eller andra hållet. Jag tror att nyckeln i det här, det är ju naturligtvis att man får en större tillgänglighet, mer mobilitet, egentligen mer mil för mindre pengar. Det kommer vara nyckeln för att få in den här tekniken i fordonsflottorna. Liksom. Och sen naturligtvis säkerheten. Jag är trafiksäkerhetsansvarig, och trafiksäkerheten är ju något som vi måste ta på ett mycket större allvar. Vi försöker i Sverige, men vi når ju inte ända fram. Och resten av världen är det ju en epidemi alltså utav omkomna och skadade i trafiken varje år. Så det måste bli betydligt säkrare. Ja, tack för det. Mattias? Först måste jag säga att jag är väldigt besviken på våra två forskare här. Därför att jag hade tänkt att jag som representant för en tankesmedja skulle komma och nyansera samtalet. Att ni skulle vara uppe i det blå och ha forskat fram något helt orealistiskt. Och så har ni inte gjort det. Utan ni har varit resonerande och kloka och välbalanserade redan. Så det försätter ju mig och kanske Jens och kanske det också i en mycket svårare situation än vi hade tänkt oss. Men jag har ändå fem korta tankar som jag tänker vore spännande att diskutera vidare. För det första, det hör vi från er båda också. Det finns inget självklart samband mellan självkörande bilar och färre bilar ute på vägarna. Jag är som enda svensk med i BMWs interna tankesmedja. Och vi var där för ett tag sedan utanför München, och de är väldigt tydliga med att de ser självkörande bilar som det främsta försäljningsargumentet för att köpa bil i framtiden. De märker att nu är de säkra nog, snabba nog, snygga nog, och snart kanske alla går på el dessutom. Men hur ska vi få kunder att vilja köpa bil? Och då ser de det självkörande argumentet, så det där måste vi hantera. För det andra, det stämmer ju att det finns en trafikdödlighet. Det är 300 ungefär per år som dör i trafiken. Det är 5000 per år ungefär som dör av trafiken. Det vill säga det avgasröret och inte kofångaren som är det viktigaste att fokusera på. Och där är det viktigt att vi förstår att en självkörande bil är inte per definition en miljövänlig bil eller en avgasfri bil. De självkörande bilarna som just nu godkänns i Göteborg, de släpper ut avgaser dagarna ända. Och jag tror det är viktigt att vi, när vi säger vi gillar självkörande bilar, för det gör vi nog med alla dessa reservationer, så säger vi att de måste också vara fullt ut hållbara. Annars har vi fortsatt 5000 döda av trafiken. För det tredje så är jag spänd på var hamnar jobben någonstans då, och jag ser en oro att de självkörande bilarna betyder att jobbet som förut en
arbetslös invandrare fick som första legala vita jobb i Sverige, köra taxi. Flyttar till någon i Silicon Valley eller i Kina, det vill säga färre jobb här hemma när ingen behöver ha det jobbet att köra bilen eller lastbilen eller bussen. Och fler jobb någon helt annanstans. Är det säkert att det är det vi vill med svensk ekonomi? Jag är högst osäker. För det fjärde, vi har snackat självkörande bilar mest. Jag vill lyfta blicken till fordonen. Jag tror att de första genomslagen och de viktigaste genomslagen är på tunga sidan. Dels därför att där har vi rutter som är mer lättplanerade från gruvan till hamnen till exempel. Och dels därför att det är skillnad från taxisektorn som jag sa nyss, så på tunga sidan har vi en våldsam chaufförsbrist. Väldigt höga löner, väldigt hög del av godsets kostnad är chauffören. Det vill säga att det finns också en snabb lönsamhet. För det femte och det sista så leder punkt 1, 2, 3 och 4 till att vi måste ha mycket mer om en policydiskussion. Och jag tror att den policydiskussionen har man inte det snabbt. Det är Google och andra som inte ens kan namnet på som bestämmer hur det här ska bli. Och om vi inte är snabba så kommer den utvecklingen också att ske i helt andra länder. Det började så här med att nämnas tillståndet nu till Volvo att köra i Göteborg. Max 60 km i timman. Förare måste allt vara beredd. Så fort bilen ens ska byta fil så upphör det självkörande. Det vill säga det är teknik som många av oss redan har i bilen. Och jag är väldigt besviken därför jag trodde på riktigt att Sverige höll på att ta ledningen i denna omställning. Nu ser jag att vi billigt och bokstavligt sätter oss i baksätet. Mm. Mm. Tack för det, Jens. Intressant med det här Drive Me-projektet i Göteborg, för det var ju liksom det här storslagna självkörande projektet. Det skulle vara 100 bilar, det skulle vara helt självkörande, vanliga familjer skulle sitta i de där bilarna utan någon som satt i baksäten, någon tekniker och så vidare. Och vad blev det? Det blev väldigt försenat, det blev en handfull bilar med en tekniker i baksätet. Väldigt regisserat som Mattias var inne på. Och det här kanske visar lite på komplikationerna med det hela. Jag skulle börja med att säga att det finns ju absolut fantastiska möjligheter med självkörande bilar, och det har vi ju hört om här. Tänker ifall att vi får bort fler än 9 av 10 bilar från gatorna, och tänker ifall att vi kan ta bort alla parkeringsplatser. Vad enormt mycket yta vi skulle kunna frigöra i våra städer. Och det finns, som Albin var inne på, det finns seriösa rapporter från OECD, ni från KTH, det finns en Singapore-rapport och så vidare, där man har liksom extrapolerat en framtid som ju blir helt liksom fantastisk. Drive Me-projektet som då Volvo med flera är involverade i, om ni har sett deras video på YouTube, så är det liksom wow, det är bara lekplatser och skolor och lekande barn och så lite självkörande bilar som swishar förbi där. Å andra sidan så kan vi få en helt motsatt utveckling. Vi kan få många fler bilar på vägarna. Vi kan få bilar som kör mycket mer. Som Mattias var inne på, det finns inget kausalt samband mellan en självkörande bil och att det är en elbil eller biogasbil. Alltså vi kan få ökande utsläpp. Det finns säkerhetsriskerna som Karim var inne på, och det finns också risken för IT-kapningar. När jag pratade med Drive Me-projektet så frågade jag, är ni kopplade till internet? Och det ville de först inte säga, men det är de. Och jag menar, tänker den risken att någon kan hacka sig in och programmera om lite algoritmer där, så bilarna börjar gå väldigt fort och inte bromsar istället. Och då kommer vi till frågan som Albin ställde. Vem leder utvecklingen? Jag som politiker i riksdagen, jag undrar faktiskt också det. Jag är jätteorolig för att det inte blir som vi vill, utan att det här blir en helt och hållen teknikdriven utveckling. När Volvo svarade tidigare på frågan hur ska liksom ägarskapet av de här självkörande bilarna se ut i framtiden, så sa de att nej, men vi vill att det i huvudsak ska vara privatägda bilar. Och då blir det lite det som Mattias var inne på, att det här blir liksom bara ännu en gadget, ännu liksom en finess som man liksom sätter in i bilen för att man ska kunna sälja fler bilar. Jag vill ju ha självkörande bilar som kör delade turer, som en del av kollektivtrafiken, kompletterar kollektivtrafiken, frigör oss ifrån behovet av att i framtiden äga en bil. Och vi politiker har egentligen all makt i världen att styra utvecklingen åt det hållet. Det kom en statlig offentlig utredning nu i mars i år, som hade liksom syfte att ta ett helhetsgrepp om självkörande fordon. Vägen till självkörande fordon heter den.
Och jag tycker väl att en del av det som föreslogs där var liksom bra. Det ska bli lättare att ha projekt med självkörande fordon. Det ska bli enklare att dela data eller få rätt till data som används i såna här projekt. Men jag tycker inte att den liksom svarar på huvudfrågan. Vad ska vi ha de självkörande fordonen till? Hur kopplar det här ihop med kollektivtrafiken? Och framförallt klimatfrågan. Det är ju ändå det som det här borde handla om. En tredjedel av våra svenska utsläpp kommer ifrån transportsektorn. Vi borde alltid fråga oss när vi släpper ut ny teknik på marknaden. Ja, men är det här en lösning eller blir det bara ett problem i framtiden? Och om det liksom inte är en lösning som bidrar till kraftigt sänkta utsläpp, så kanske det inte är det här vi ska syssla med. Utan då kanske vi ska fortsätta med få folk att cykla, resa mer kollektivt, dela bilar i form av bilpooler och så vidare. Och att tekniken i sig inte är det mest intressanta. Tack för det. Ja, det är så mycket enighet här. Det är ju ett stort problem för mig som moderator. Så då kanske jag måste ställa lite provocerande frågor. Och sen kanske ni i publiken får hjälpa till också. Jag tänkte börja med dig, Mattias. Och du säger att hur påverkar det här arbetsmarknaden? Kommer alla de här jobben i transportsektorn att försvinna? Och det är ett vanligt jobb. Det är verkligen, för det kan ju inte flytta utomlands till exempel. I USA tror jag att det är det vanligaste yrket, va? Är det inte det? Ja. Hur påverkar det? Och då säger du, ja, alltså är det så bra egentligen att de jobben försvinner, för det är enkla jobb som folk kan komma in i arbetsmarknaden genom och så vidare. Men är det en rimlig målsättning för ekonomin att ha, att så att säga behålla enkla jobb? Av det skälet behöver vi inte tävla med kompetens och så vidare, sådana saker. Kan du utveckla det lite? Bara? Nej, men jag tycker att som någon hade som rubrik här, bortom hypen, är rätt tänkt där. Att jag tror att man ska ha väldigt säkert på fötterna innan man försöker bromsa en teknisk utveckling. Mm. Men när man applåderar den tekniska utvecklingen, så ska man göra sin cost-benefit-analys. Och då ska man veta att bland de absolut vanligaste jobben för de som kommer in på arbetsmarknaden, sitt första vita jobb för en relativt nyanländ, det är just att börja med att köra bil. Och det är också tacksamt att det blir enklare med hjälp av en del av de här tekniska hjälpmedlen som är vägen till självkörande bilar. De gör att man lite snabbare kan sätta sig bakom ratten och köra taxi och komma in på arbetsmarknaden. Så det är jättebra. Men när man sen säger nu behövs det inte alls längre, nu flyttar vi jobbet från Sverige till Kalifornien, då tror jag att man ska vara säker på att det verkligen är det vi vill. Jag tycker att vi väldigt sällan diskuterar den aspekten. Intressant. Ja, Claes, jag tänkte ställa en fråga till dig, för att du är ju representant för Motormännens Riksförbund. Och när jag hör det ordet, det är lite ändå otidsenligt med det här Motormännens, då ser jag framför mig någon farbror då som sitter i någon bil med glasögon kanske och sen saker. Och det har talats om normerna här, att vi vill köra bil, vi vill fortsätta äga våra bilar, och det är väl en statussymbol och det är en frihetssak. Vad tror du på förändringen av normer där liksom? Finns det ett motstånd som skulle vara svårt att bryta ner? Ja, det finns ett motstånd som kommer bli väldigt svårt att överbrygga. Men jag tror till att börja med så är förutsättningen för att bilen skulle bli så framgångsrik, alltså som produkt, va, under 1900-talet, det var just den här frihetssymbolen. Alltså det ger mig och min familj möjlighet att åka vart jag vill, när jag vill, utan att behöva fråga någon liksom ta hänsyn i någon större utsträckning. Då, så här. Det var ju därför som det blev en sån massbilism liksom. Det tror jag är ganska djupt rotat liksom, i människan, den här friheten. Och det visar ju också de här försöken som KTH har varit med på, den här appen liksom. Det är en jättebra idé att vi samåker delar, men just idag funkar det ju inte och så. Där tror jag att man behöver titta. Sen är det också en stor ojämlikhet här mellan stad och land och så. Och vi är så koncentrerade kring staden och den täta staden. Och hur ska vi leva här mellan Östermalmstorg och Odenplan? Liksom. Och det är ju så att en allt större del av befolkningen bor mellan Östermalm och Odenplan, eller möjligen någon kilometer ut härifrån. Men fortfarande så har vi stora delar av befolkningen som lever i nästan en helt annan värld, där bussen i bästa fall går en eller går två gånger om dagen. Får man, när man inte längre kan
eller har råd att köra bil, så får man vara glad om liksom hemtjänsten tittar förbi någon gång i veckan med matkassen. Sådär. Mm. Det är den kontakt man har med yttervärlden. Och det här är inget som kommer förändras över en natt. Eller sådär, liksom. Det här kommer finnas kvar. Sen har vi två aspekter till på det. Det är hur vill vi, all den här datan som genereras, vem ska äga den? Och vad ska denne någon göra med den? Mm. Är vi beredda att gå in i ett ännu mer större övervakningssamhälle? Det där kan vi prata länge om, med datat och informationen som samlas in redan idag av våra moderna bilar och skickas till tillverkaren, som vi inte har så bra koll på vad det är egentligen. Och sen så är det faktum att självkörande fordon kommer att inom all överskådlig framtid behöva samsas med manuellt köra fordon. Dels har vi ju 4-5 miljoner personbilar idag som inte är självkörande, som kommer att leva i genomsnitt 17 år till eller sånt där. Och sen så har vi ju hela den här entusiastverksamheten med ett par hundratusen veteranbilar som folk vårdar som sin käraste klenod och vill köra på söndagarna och sånt där. Och det är inget vi kommer att kunna förbjuda bort eller någonting sånt där. Det är väldigt, det är en viktig del i. Mm. Ja, här fick vi upp flera nya intressanta perspektiv. Mattias, du hade någon snabb innan jag går vidare till Jens. Kort bara att jag tänker att det är väldigt ofta vi pratar just sträckan Nordenplan Östermalm när vi pratar självkörande bilar. Det är så de syns i videon även om det är Göteborg. Jag tror det är precis tvärtom. I innerstaden så skulle jag tentativt vilja förbjuda de självkörande bilarna, eller åtminstone förbjuda bilar med noll människor i. Det är inte så vi vill ha det, utan där har vi välfungerande kollektivtrafik. Det är också där de självkörande bilarna kommer att ha svårast, därför att det finns flest diffusa moment. Det finns hundar, det finns barn, det finns allt möjligt. Jag tror tvärtom att den självkörande bilen ska slå igenom på sträckan Arvidsjaur-Luleå och liknande, där man sitter en halv timme om dagen och pendlar. Samma sträcka, ganska få oförutsägbara moment och så lång tid som man skulle bli väldigt mycket mer produktiv och ha en väldigt mycket mer attraktiv arbetsmarknad om man sa att där finns de självkörande bilarna först. Det är där man ska börja. Mm. Ja, intressant. Ja, Jens, integritet och sådana saker. Och här har ju staten en roll att spela. Och det som du sa var ju också att vi måste fundera på vilket samhälle vi vill ha. Hur ska utvecklingen styras? Politiken har en möjlighet att ta initiativ. Men vad gör ni politiker? Hur långt framme är ni? Hur jobbar ni med de här sakerna? Har ni resurser att utforska vad som behövs vad det gäller inte bara självkörande bilar utan också andra tillämpningar av sån här AI-teknologi till exempel, inklusive den här aspekten som integritet? Kan du säga något om det? Jag skulle säga att vi har alla förutsättningar i världen att skaffa oss all den information vi behöver och sen fatta de korrekta besluten. Men jag tycker inte att vi politiker är tillräckligt proaktiva i den här frågan, utan det är mer att man följer den tekniska utvecklingen och man låter Google, Volvo och andra biltillverkare Google är inte en biltillverkare och det är intressant i sammanhanget, för man kan fråga sig, är det liksom en tjänst i framtiden eller bilar som vi pratar om? Men man låter dem driva på utvecklingen. Den här statliga offentliga utredningen som kommer nu i våras, det är en omfattande utredning på närmare 1000 sidor, 2 band. Men den fokuserar ju mest på liksom vissa regeländringar som jag tycker är högst egentligen begränsade i sammanhanget. Och i korthet så handlar det om att i framtiden så ska det bli lite lättare att kunna bedriva projekt med självkörande bilar. Har du bilar som går under 20 km i timmen så ska du egentligen inte behöva söka tillstånd överhuvudtaget. Och det här oroar mig att vi inte tar tag i liksom den stora frågan. Vad ska vi ha den här tekniken till? Stadland har nämnts här. Hur ska den förhålla sig till kollektivtrafiken? Vi här verkar överens om att ska det vara någon vits med det hela, då måste det ju bli färre bilar totalt sett och då måste det vara delade turer. Ja, men hur får man då delade turer och hur får man självkörande bilar som är en del av en form av bilpoolssystem och ett sånt attraktivt system så att människor känner att nej, men nu har jag cykel, jag har jättebra kollektivtrafik och dessutom är jag med i den här bilpoolen med självkörande bilar så att jag behöver ingen egen bil. Det har inte den här utredningen svarat på och väldigt lite av den politiska debatten handlar egentligen om det. Så att
som i rätt mycket annan liksom teknisk debatt eller framtidsdebatt så tycker jag att vi ligger efter, tyvärr. Och det är inte för att det finns någon motstånd mot att reglera här, utan det är bara för att det är andra frågor som på något sätt trycker ut de här teknikfrågorna? Eller? Ja, och att vi... Jag tror i grunden så handlar det om en brist på visioner. Att vi... Jag tycker att jag personligen har mina visioner ganska klara för mig vad jag vill, men, och det kanske andra politiker också har, men vi har ingen gemensam vision. Det kanske är det. Det finns en vision om att utsläppen från transportsektorn ska minska med 70%, och vi ligger ju inte alls i linje med det målet, och det är därför jag tycker att ja, men när det här är en sån relativt stor fråga så borde bilarnas utsläpp diskuteras oftare, och det borde vara en självklarhet att ska vi liksom introducera självkörande bilar som ett nytt transportsätt så måste det ju vara bilar som inte har några utsläpp. Det borde liksom vara en självklarhet. Mm. Okej, jag ska snart låta Karim och Albin kommentera här, men bara en sista fråga till dig, Jens. Och hur är det på EU-nivå då? Finns det mer proaktiv tänkande där om teknikutveckling? Jag menar, jag nämnde tidigare vapenutvecklingen till exempel. Ja, men det vore väl fantastiskt ifall att vi, ja, vi var lika på som inom vapenteknologin och liksom visste vad man ville ha teknologin till och så vidare inom transportsektorn. Nej, jag tycker inte att det görs tillräckligt där heller. Och lite är det väl att man också diskutera vad ska regleras på medlemsstatsnivå och vad ska regleras på EU-nivå. Mm. Så det är väldigt mycket mer som behöver göras helt enkelt. Men framförallt så måste vi svara på frågan, vad ska vi ha det här till? Mm. Okej, okay, tack. Ja, vill ni kommentera något av det som sagt? Jo, men jag kan kommentera två grejer. Dels det här med data. Det finns ett problem utöver själva integritetsaspekten och hackningsrisken, och som jag tror som vi också bör diskutera, och det är det här att eftersom det är data som driver utvecklingen i bilar och i annan AI-teknologi, det är alltså inte hur bra chippen är, det handlar inte så mycket om hur bra dina programmerare är, utan det handlar om hur mycket data och vilken kvalitet på data du har. Så det är liksom, det här är ett datadrivet fält. Och vad som händer är att när data är det som är, så att säga, sätter taket för hur bra prestanda ett system har, då får du väldigt lätt en naturlig monopoleffekt. Där, säg att det skulle komma en stor självkörande bilaktör i Sverige som skulle vara något bättre än alla andra. Då skulle fler människor åka med den, och då skulle den aktören få mer data, och så skulle de kunna öka försprånget till sina konkurrenter. Så att, och det är lite det som har hänt nu med till exempel sökmotorer och sociala medier, helt enkelt att liksom, den som leder får också mer muskler att leda ännu mer. Så att det här är någonting som jag oroar mig för, att man har en sån här teknikdeterministisk uppfattning att politiker ska inte lägga sig i, och sen struntar man i hela det här monopolproblemet. Det andra problemet tror jag tycker det här är ett bra begrepp som kan kanske förklara varför samtalet ser ut som det gör. Jag tror att det finns en slags elite bias i diskursen. Och elite bias är liksom en inställning från personer som tillhör eliten, liksom övre medelklassen, journalister, akademiker, som jag, alltså pandits, är att utgå från sina egna behov som ideala samhällslösningar. Så vilken typ av produkt eller tjänst skulle jag finna attraktiv? Och jag finner typiskt självkörande bilar som en attraktiv lösning. Alltså måste den lösningen vara bra för ett relevant samhällsproblem. Och ibland sammanfaller de här, ofta inte. Därför att när det handlar just om så här samlevnad i städer, då måste vi ha lösningar helt enkelt som funkar i stor skala för människor som har väldigt lite pengar. Och det är sällan som så här, lösningar som tilltalar eliten kommer att också fylla den funktionen. Så jag tänker att så här, vi måste gå tillbaka till diskussionen om hur vi skapar bra kollektivtrafik. Ja. Mm. Tack för det. Men jättemycket intressant som sagt. Så här, jag också en sak jag skulle vilja lägga till, och ett begrepp som är det här som vi inom transportsystem kallar för tillgänglighetsbegreppet. Alltså transporter är till för att skapa tillgänglighet.
tillgänglighet till samhällsservice, till marknader och till tjänster. Och ett sätt att skapa tillgänglighet är ju med hjälp av att förflytta oss. Förflytta varor, förflytta oss människor med mobilitet. Men mobilitet kostar ju. Det kostar pengar och det kostar utsläpp och det kostar resurser. Så en sån viktig sak som jag tycker vi ska fundera på i liksom det digitala tidevarvet, det är också hur vi kan skapa bättre tillgänglighet utan mobilitet. Vad finns det för alternativ till mobilitet? Men också att vi måste förstå självkörande fordon som framförallt ett tillgänglighetsverktyg. Det är inte nödvändigtvis någonting som är positivt för hållbarheten, även om hållbarhet kräver en god tillgänglighet också. Men det är framförallt ett verktyg för att skapa tillgänglighet. För att tillgängliggöra resor som inte annars är möjliga. Eller som ni också sa, ute på landet, ute på landsbygden. Det är där de stora tillgänglighetsförbättringar från självkörande fordon kan komma. In i städer troligtvis en försämrad tillgänglighet på grund av trängsel och ökad trafik och så vidare. Så att ser vi det här som ett tillgänglighetsverktyg, då är det framförallt inte städerna som vi ska fokusera. Det är i alla fall vad vi kan säga med evidens från simuleringar och forskning i dagsläget. Tack. Jens har begärt ordet och Mattias. Jag tänkte kanske som en fråga främst till Albin och Karim som är forskarna här. Men vi är relativt överens i de stora frågorna här, tycker jag. Och vi vill att det här ska bli en teknik som minskar utsläpp, ökar tillgängligheten, måste vara säker och så vidare. Och så säger jag att vi politiker gör alldeles för lite och vi vet inte riktigt vad vi vill. Så har ni något medskick till oss lagstiftare? Vad är det egentligen vi behöver sätta ner foten i för frågor? Så jag tycker att man måste överse antitrust eller monopollagar där man beaktar de monopoleffekter som dataackumulation får. Så att det är väl kanske en konkret medskick där. Mm. Albin, har du något medskick? Nej, men jag tycker lite det som det kommer fråga från publiken här innan om hur vi utvärderar livscykelvinsterna av de här teknikerna. Det måste bli ett mycket tydligare fokus både hos oss forskare men också i den politiska debatten. Vi måste se livscykelkostnaderna och nyttorna av de här teknikerna och ställa dem mot varandra. Och det som du punkterar väldigt tydligt tycker jag i tal, Karim, att också vad jämför vi med? Att ha relevanta jämförelser eller vara väldigt tydlig med vad vi jämför med. Det kanske inte var så konkret, men det är det jag tror behövs. Mm. Mattias? Jag tänker att det är jättebra att vi tar det här avstampet. Tekniken är viktig. Tekniken börjar vi få klart för oss. Nu vill vi ha in, tror jag, en bredare panel där vi vill ha in ekonomerna så att de förklarar hur blir rätt typ av självkörande bilar lönsamt. Just nu är det ju lönsamt att ta den egna bilen. 18,50 kronor i milersättning. Tar du en delad bil så får du inte alls det. Skulle du välja något annat får du noll. Så att där är ekonomin klart emot det jag tror vi alla vill. Vi vill också ha in stadsplanering som behöver förklara hur tekniken kan bidra till färre, kanske inga parkerade bilar och inte till en lång kö av bilar där de flesta bilarna inte ens har en enda människa i utan har lämnat dina ungar och ska hämta mina. Vi behöver ha in reklamarna som hjälper till att skapa en vill-ha-faktor kring det här. Vi vet ju att elbilarna vill ingen jäkel ha tills i princip en människa, Elon Musk, gjorde att det var det man helst ville ha. Eliten kom först, sen kom massan. Hur ser vi till att det inte blir ett brott däremellan men att man skapar det med vill-ha och då är det inte vill-ha på den egna uppfarten utan vill-ha delat. Och sen slutligen behöver vi ha den absolut ledande politiken som slår fast att Sverige ska vara ett föregångsland i detta. Nu har vi ju abdikerat skulle jag säga. Den goda nyheten här är att Volvo får rulla en halvfull bilar. Det dåliga är att nästan överallt i världen sker det väldigt mycket mer och väldigt mycket snabbare. Så om de här värdena ska ha någon pregnans bortom Sveriges gränser, om det klimatmål som ni enades om så bra ska inspirera omvärlden så måste vi ta täten här och just nu gör vi inte alls det. Mm. Tack så mycket för det. Jag ska säga, vi ska avrunda nu, vi ska sluta och vi ska snart tacka de medverkande. Jag tycker att det här har varit en fantastisk diskussion för vi kommer in på väldigt många av de frågor som är relevanta. Och jag är till exempel väldigt nöjd med Jens som säger här, vad har ni för medskick? För det är precis det vi vill uppnå faktiskt med de här samtalen. Jag är väldigt glad för det. Men ni får säga vad ni tycker. Det finns en webbanket som vi kommer inbjuda er att ge era synpunkter igenom. Och sen vill jag också bara säga att håll utkik efter nästa offentliga samtal som kommer senare i höst. Och därmed tycker jag att vi ger de medverkande en stor applåd.